Maybe it's 3 a.m. had you on my mind, and it's not the first time we've gone through this. Hej och välkommen till ett nytt video på min kanal. Idag är tillbaka här och det var ett tag sedan vi gjorde min video. Idag tänkte jag reagera på Talang, ni vet Talang. Tänkte kolla på alla Golden Buzzers hittills. Shoutout till Nåle, jag tror det var sådär, jag är så säker. Men ja, för att jag inte talar fel. Men shoutout till dig, jag vet inte kolla på den här videon. Kung är du. Hon har följt mig i cirka 3 år, sa hon, vilket är helt insane. Jag vet inte, jag har på, vänta, jag har på blixt. Jag är säker på vart kameran är. Men jag tror att kolla det i alla fall. Följ hennes Instagram, det ligger här, ni ser här. Gå igen in där och speechar till henne, för hon är bäst. Men ja, vi kör igång med videon och glöm inte att tumma upp på den nya. Tumma upp på den nya. Och prenumerera, för det uppskattas som fan. Och ja, tack som fan för alla som supportar mig. Vi snart uppe i 600 prenumeranter, vilket är helt insane. Vi var uppe i 500 för bara någon vecka sedan. Så ja, tack så mycket. Okej, men vi kollar på första gången Buzzard fasen 20. Och det var alltså en tjej, en 11-årig tjej. Wow, hon är snabbt fett konstig. Hon heter Margux. Jag tror hon har talat sådär. I alla fall, vi skippar det här första. När hon såhär, typ såhär, beskriver sig själv. Så det vänder. Men vi börjar direkt när hon liksom börjar sjunga. För jag tror hon ska sjunga. Jag måste bara höja, för jag hör legit ingenting. Okej, så. Vänta. Okej, kör. Han är bara 11, tänk. Det är fan insane. Jag ska lägga mobilen här. Jeez. Det här är bra alltså. Det här är riktigt bra. Tänk dig hur bra hon kommer vara när hon är typ 20 sånt. Hon är bara 11. Jävlar. Alltså, wow. Shit, det var jävligt bra faktiskt. Det här är hans pojkvän, tror jag. Alltså, hur söt, charmig och talangfull är inte du? Alltså, hade jag varit Morris så hade jag varit så kör i dig nu. Morris, var det godkänt? Ja! Ja! Tänk att du säger nej. Säg nej! Fattar du roligt? Ja, det är inte bara det att du sjunger fantastiskt och enorm personligt. Det är också att det är den coola tjejen som är så jäkla duktig på att sjunga. Jag menar, hon förtjänar det verkligen. Hon har en underbar röst. Nej, det var jag bara napp. Men det där var riktigt bra faktiskt. Riktigt bra jag valt. Okej, om jag säger sad music. Okej, okay, vi kör nästa Golden Buzzer. Nu är nästa Golden Buzzer. Fattar man, han råkar bara såhär, jag klickade ett misstag och sen typ såhär ramlade han. Ja, han skulle vara död alltså. Jag kanske inte död, men jävligt skadad.
så här, kastar ut henne på scenen. Publiken är det. Det där är insane faktiskt. Att både balansera och liksom... Ja, jag vet inte. Det var sjukt. Jag tror den gejla överdriver lite kanske. Men det var sjukt. Jag fattar inte tjejer som gör så här, alltså vad ska ni göra här? Kommer du så här, alltså, uff. We need a volunteer. And I'm looking for someone. Someone special. Someone like you, Miss Alexander. Ja, vad det skulle säga. Okej, det ska jag. Jag tackar Gud för att ni bygger mig. Jag tackar Gud. Nej, men du har inte klarat det. Gör det, vad ska jag göra? Han är rädd på riktigt. Nej, det är klart. Som fan, de har sett vad de har gjort. Alltså det är inte så att han är min favoritjurymedlem, men det vore ju fruktansvärt tråkigt om det här gick fint. Ja, det är sant. Det går inte på. Oh shit. Åh herregud, vad är det här? No. Nej men gud. Oh my god. Det här är det konstigaste. Han ser väldigt stressad ut. Alltså, vad ska ni göra? Vad ska ni göra? Oh. Nej men gud. Nej. Kom igen. Hjälmen bara flyger ut. Jag blir jätteyr av det här. Alltså, jag blir riktigt yr när jag såhär... Jag får slänga gungan. Då blir jag ju till på det här, oh my god, jag skulle inte kunna stå på benen för. Ja, det var ju... Ja. Åh, herregud. Tack så mycket, Alexander. Nej, men glöm fritt fall, liksom. Det här är ju fan så mycket roligare. Ska vi gå till omröstning? Ja, det ska vi. Ja, vad tror ni jag säger? Det är klart jag säger ja. Hade de gjort så här på mig, jag skulle sagt nej, alltså, jag lovar. Alltså, men det var ju bra, men det var bra, men jag hade blivit jävligt yr, alltså. Jag säger ja! Det går ju inte att motstå, alltså alla som kastar in Alexander Bard i en torktumlare får ett ja från mig. Vänta, stopp. Jaha, alltså det är de som kikar med Bard. Stopp. Jag känner att om det är någon gång någonsin som vi två ska lägga på våra händer på den här knappen, så är det! De förtjänar verkligen det. De där var jävligt bra faktiskt. Ja, vi kör nästa Golden Buzzer. Han heter Rune. Det här var Peter, det kommer okay. Tillbaka till Alexander. Okej, okay, men allra först, Manila. Okej, jag lovar. Manila, har du någon form för... Fobi, ja, fobi för spindlar och höjder, orm. Okej, okay. Ex-pojkvänner. Man kan ju hålla honom så här. Mitt hand? Ja, just det, perfekt. Kan du ta ur det som är i den här påsen? Är det spindlar där? Men det hallå? Jag vet inte. Det går bra. Jag kan slå dig. Men hallå? Jag skojar bara, det här är ingen spindel, det här är en helt vanlig Rubiks kub. Och så, Bianca, kan du ta den här pennan och Bianca. Signera den? Skriv ditt namn på den vita, la oss ta den i mitten där, skriv ditt namn. Kom här från Skåne, bara benen. Bianca.
Ja, det är säkert. Jättebra. Bianca kan stava. Ja, och så kanske ett litet hjärta där under där. Perfekt. Ja, vad snyggt. Jättebra, Bianca. Fan, vad snyggt. Så, det vi har här är också en Rubiks kub signerad av Bianca. Bianca. Och ditt jobb idag, Bianca, är bara att sörja för att den här kuben får bli i den här påsen hela tiden. Okej? Okay? Så påsen kuben är i påsen. Och Alexander, jag har något till dig också. Alexander, jag har en kub. Och jag vill att du ska ta och blanda en kub. En kub till dig, en kub till mig. Blanda den så mycket du vill. Och det Alexander nu gör, det är att blanda kuben och skapa sin helt egen kombination. Och det existerar 43 triljoner olika kombinationer på en kub. 43 triljoner. När du är nöjd, Alexander, så stoppar du. Är det så possible att det är så mycket? Ska jag försöka läsa ut den? Är det sant? Så. Oh. Det sista var snyggt när jag sa det. Lägg in alltså. Har jag aldrig sådär, jag märkte den. Posen är fortfarande självklart kuben till Bianca. Självklart. Självklart. Den här kuben har ingen signatur. För den här kuben har aldrig existerat. Den här kuben är kun en illusion. För de okay. Jaha, så han från Norge, okej. Alexander, så kunde jag tagit med ting som deras svenskar tränger. Pengar, olja, goda skidåkare. Men det här handlar egentligen om ett stort paket till Bianca. Ett paket till Bianca, ett paket i ett paket. Och i det här paketet, Bianca, så är det ett paket till ett... Jag har tagit just det här, så här paket, paket, paket. Det är så här fett och nördigt. Det är en kub i en syltburk. Okej. Okay. En kub som inte går ut och inte går in. Inte ut, inte in. Inte ut, inte in. Men om jag tar av locket så går inte kuben ut och inte in. Men du signerte en kube, Bianca. Hur lyckas han ta in den? Den här är fett bra, okej? Okay? Han förtjänar verkligen att det bara okej, att det här var... Det där var helt insane, alltså. Du har checkat ut dem. Ja, det här var... Det är den där grejen, jag bara, joho! Wow. Det här alltså. Först är det Norge.
länge. Sen är det trolleri. Sen är det magi. Och sen är det Rubiks kub. Och det måste vara det absolut värsta nummer man kan tänka sig för Alexander Bard. Och sen är det det bästa jag någonsin har sett. Att Alexander trycker Golden Buzzer på ett magi, det är faktiskt något väldigt sällsynt. Men det var ju ändå värt. Ja, det här var allt. Jag har kollat på alla Golden Buzzer, eller alla förutom en egentligen. Fast den har jag sett, så ni får inte min så här reaction, så här riktiga reaction. Så den tänker jag kolla på. Men ni har säkert sett den, om ni har sett den så finns det i alla fall länk i beskrivningen videon om ni vill se den. Men det här var allt och glöm inte att tumma upp som sagt. Och vi ses när vi ses, ta hand om er, peace out.